Och nu tänkte jag gå vidare till det som är del två i föreläsningen om omhändertagande av det sjukt nyfödda barnet. Av det sjuka nyfödda barnet. Då tänkte jag gå igenom praktiska moment utifrån det flödesschema som ska finnas på alla förlossningsavdelningar i Sverige. Och det är ett bra flödesschema, det tar upp, följer man det, känner man sig liksom, åh, jag får en blackout här, följ det här flödesschemat, så blir det bra. De praktiska momenten kan ni, utan det är att göra vad som rekommenderas. En del grejer, här tänkte jag fokusera på de grejerna som kan vara bra att tänka på just som narkosläkare. Fri luftväg är det första man ska tänka på. Där är ju, det kan ju ligga tjockt med konium i vägen. Annars är ju fri luftväg er hemmaplan. Det som kan vara bra att tänka på om man är van att jobba med vuxna är att barns luftvägar är ju mjukare. Och om man böjer huvudet väldigt mycket bakåt så finns det en risk att man överextenderar nacken. Utan man brukar säga sniffing position. I verkligheten ska jag säga så är det lätt så kan man behöva böja lite mer bakåt. Tycker jag. Det är inte alltid så här, okej, jag håller sniffing position men jag får ändå inte ner luft. Jag böjer lite tillbaka. Okej, jag fick ner luft. Det andra är ju att jämfört med vuxenvärlden då är ju att ventilationen är högprioriterad på grund av att de allra flesta barn får inte en hjärtinfarkt eller en arytmi utan de allra flesta barn har ett friskt hjärta som stannar i en bradykardi som blir mer långsam och så har en systoli. Och det hjärtat pickar igång om det kommer syrgas till blodet. Så att det vanligaste är friskt hjärta som liksom har dåligt med syrgas. Och därför är ventilationen högprioriterad. Och det finns två gängse sätt att ventilera ett nyfött barn. Det ena är det som kallas T-piece eller neopuff som är den vanliga modellen. Och det andra är vanlig mask och blåsa. Rekommendationen i neonatalsverige är neopuff eller liknande modeller. Och det är ju för att man ska få ett kontrollerat över undertryck i ventilationen. Och det är ju mindre barnet är, ju mer prematurfött barnet är, desto viktigare. För att de mycket prematurfödda barnens lungor kan skadas om man ventilerar med för höga tryck. Jag tycker personligen så gillar jag neopuff, men jag kan i vissa fall tycka att det är bra att få den här feedbacken man får i handen om man ventilerar mask och blåsa. Man får en känsla om man får ner luft eller inte, eller om det är något speciellt. Så att på stora barn så kan det ibland vara lättare med mask och blåsa tycker jag. Men rekommendationen är att man använder neopuff. Det som är viktigt om man ventilerar med neopuff och har ett fullgånget barn framför sig som är livlöst efter förlossningen är att tänka på att det barnet har inte tagit ett enda andetag än. Alltså inte fyllt lungorna med luft. Och därför behöver man ventilera med ganska höga tryck de första andetagen för att sen gå tillbaka. Och de vanliga neopufferna har en spärr på 30 i övertryck. Och då kan man behöva lyfta på den spärren för att ge högre tryck i de första andetagen. Och det är nog det som det är vanligt att ST-pediatrik missar. Att man ger för låga tryck på ett barn som inte har tagit några andetagen. Så att ventilera gärna med neopuff, det ger en bra kontrollerad andning. Det ger något sämre feedback i handen. Men om barnet inte andas alls, våga gå upp i tryck. Och sen måste man då gå tillbaka när man har fyllt lungorna med luft. Så att man inte ligger och ventilerar med för höga tryck. Och sen tycker jag, som jag har lärt mig genom åren. Speciellt på barn som är oväntat jättedåliga. Eller barn där man har en stor blödning och man kan förlora hela blodvolymen. För att dels för att ha en liksom känsla av hur är situationen. Och dels för att få bra feedback är att inte bara lyssna på hjärtat. Utan också snabbt be närvarande barnsköterska eller undersköterska koppla upp ett EKG. För har man ett barn som är utblött kan vara jättesvårt att höra hjärtljud. Då vet man inte, har vi haft en asystoli här nu och hjärtmasserat i 10 minuter? Eller har vi haft en bradykardi som faktiskt är på väg att hämta sig? Eller när vi fick in den här volymen, kom då hjärtat, fick vi då bättre hjärtfrekvens? Så att koppla snabbt på EKG-elektroder, det kan ju någon annan person göra medan ni bedömer barnet utan annan luftväg. Och sen att man kopplar på en POX och eftersom alla barn... När man föds har en öppen duktus och har obligat en pulmonell hypertension eftersom det är fysiologiskt intrauterint så kommer man ha ett höger-vänsterflöde över duktus och då är det höger hand är det som säkert ligger preduktalt och där man då säkert får bästa POX-värde.
Så att på vänster hand kan man ju få ett blandat blod och därmed falskt låg pox tills den pulmonella obstruktionen bryts. Så därför ska man sätta poxmätaren på höger hand i återupplivning av nyfödda barn. Och koppla EKG så att man får en känsla av okej, det finns en hjärtfrekvens även om jag inte kan höra den. Eller känna pulsar för barnet är utblött. Och det är en sån bra, om man ska avsluta behandling och veta, ja men det har varit asystoli här nu ett tag. Vi hade inte ens en bradykardi. För har man en bradykardi, de barnen brukar hämta sig. Och sen är det här då som ju också är viktigare hos prematurfödda barn, men som är rekommendationen även hos fullgångna barn, att 100% syrgas inte med nödvändighet nyttigt, utan vår rekommendation är att börja med 21% syrgas. Sen har det funnits alla möjliga algoritmer hur man ska öka syrgasen. Det finns ju ingen vetenskap kring det. Utan man börjar med 21% syrgas och sen vet man alltså hur, ja, om man ska öka till 40 eller så vidare. Men däremot finns det en hel del vetenskap av hur saturationen stiger minuten efter födelsen enligt den här kurvan som ni kan se här. Och där är rekommendationen att har man vid 3 minuters ålder en saturation under 50 eller vid 5 minuter under 70 så ska man ge extra syrgas. Men exakt vilka nivåer syrgas man ska ge då är svårt att säga. Barnet ska ha en saturation över 90 vid 10 minuters ålder. Så att det finns inget självändamål i att barnet ska bli rosa snabbt så fort man kommer in. Det är lätt att dra upp 100% syrgas om man får ett rosa barn. Men det kanske är ju mer skada än nytta just för det barnet. Och sen är då frågan, ska man, om man har en situation med ett livlöst barn, ska man prioritera intubera eller skapa venös infart? Och där finns inga säkra rekommendationer. Vad man kan säga är att har man en välfungerande ventilation på mask, vilket man har på de flesta barn med ren asfyxi, då är det ju ingenting som gör att man måste stressa fram en intubation. Då kan man fortsätta ventilera på mask. Och istället, om man har ett utblött barn, sätta en venös infart. Man kan sätta en perifer venös infart. Vi sätter ju gärna, eftersom vi gör det regelmässigt på avdelning, så tycker vi det känns bekvämt att sätta navelven kateter. Man kan också sätta intraosseös nål på nyfödda sjuka barn. Det är ju inte hemmaplan för oss som neonatologer. Så att jag har ingen känsla av att vi har gjort det någon enda gång. Men vi brukar oftast få in en navelvenkateter. Men navelkärlen kan man säga, det finns ju 2 artärer och 1 ven. Skulle man råka sätta i ett akutläge, sätta katetern i artären och ge blod där eller adrenalin där, så är det okej. Så att där man, men vad som är ju att artärerna har en tendens att dra ihop sig och venen är ju lite mer amöbalik, så att det kället som siktar på det kället som är störst så hamnar man ju oftast i venen. Gör man inte det är det inte någon panik. Och ju sjukare barnen är desto mindre stuns har de ju i kärlmuskulaturen, så desto lättare är det att få in en ven. Så att, och det behöver ju inte vara fullsterilt i ett akutläge, men så rent man kan få det. Och så att man har spolat igenom katetern så att man inte stressar och sprutar in en hel kateterlängd med luft bara. Och då är det bättre att sätta navelvenkatetern lite åt det kortare hållet än alldeles för långt in. För då kan man ju hamna i levern. Så att om man har ett akutläge, stoppa in navelvenen några centimeter. Ge blod om det behövs, ge adrenalin. Och får ni inte in någon infart så sätter ni intraosseös. Men på ett sjukbarn brukar man få in en venös infart. Och vad som gäller med läkemedel enligt det här neonatal HLR-flödesschemat så är adrenalin det enda läkemedlet som finns kvar som rekommenderas. Och där använder vi 0,1 mg per milliliter och 0,1 ml per kilo per dos av det. Så det är det läkemedel som har bevisad effekt i en återupplivningssituation. Sen finns det läkemedel som också finns med på listan, men som ofta är i en mindre akut återupplivningssituation. Det finns naloxon. Det är om det har varit en ganska lite längre sövning. Och de barnen är ofta, det är mer att de inte kommer igång att andas. De brukar ha bra hjärtfrekvens och svara på ventilation och så vidare. Men då kan man ge naloxon. Det är ju den, jag brukar i så fall ge halva den rekommenderade dosen, för det är ju väldigt obehagligt. Så att man kan ju... Har man en hyfsad kontrollerad situation med ett barn som inte andas så kan man ju spruta lite naloxon och så ser man om de vaknar. Buffert ges ibland men rekommenderas inte rutinmässigt i återupplivningssituationen.
Så adrenalin, och det som utöver adrenalin kan behöva ges, vilket jag nämnde tidigare, är ju blod eller annan tillgänglig vätska. Och där är ju, om man springer på ett larm, ett snitt på en störtblödning, ta med blod så att ni har det att ge, så behöver det inte bli en stressad situation. Och där brukar man rekommendera att man börjar med 10 ml per kilo, som kan ge ganska snabbt. Men har man ett barn som är blekt, man känner inga pulsar, man har en EKG-signal på bradykardi men man hör inga hjärtljud, så kan man ju behöva ge betydligt mer mängder. 20 ml per kilo, 30 ml per kilo eller enstaka gånger mer. Har man inte akutblod så är det som rekommenderas i neonatalsammanhang fortfarande natriumklorid. Och där vet jag att det är en diskussion i anestesi-Sverige om vilken vätska man ska ge vid återupplivningssituationen. Men fortfarande rekommenderas natriumklorid med ju då 154 millimol natrium som vätska. Men värt att nämna, om man har ett blekt barn som har ett lågt HB-värde men verkar normovolem, så ska man inte ge 30 ml blod per kilo, för då kan de få en hjärnblödning. Så det är bra att tänka på. De kan då istället behöva en utbytestransfusion för att få att man höjer deras HB-värde under normovolema former. Att poängtera då igen är att de allra flesta asfyktiska barnen går bra att ventilera på mask, vilken metod man nu väljer för maskventilation. I undantagsfall kan man behöva intubera om man inte lyckas få ner luft på ett asfyktiskt barn, om man antar att det är en mekonomaspiration, och vid en del kända tillstånd som diafragmabrock och så vidare ska man intubera, inte maskventilera. Och prematurfödda barn som inte kommer igång eller klarar av att etablera en andning själva kan ibland behöva intuberas för att ge kurosurf ner i tuben. Och där väljer vi oftast att intubera. Känner man sig van vid laryngsmask så sägs det att man kan använda det också. Det är inte min hemmaplan, utan vi brukar intubera. Men om ni har sövt en massa barn med laryngsmask så går det bra att använda det på fullgångna nyfödda barn också. Och sen vill jag bara nämna att när man har stabiliserat situationen, om man är på ett mindre sjukhus, så har vi nu på flera håll välfungerande neonatala transportteam i Sverige. Det finns i Umeå, Uppsala och Stockholm sedan många år. Vi har nu i Göteborg ett fullt 24/7 neonatalt transportteam med flyg, helikopter och vanlig vägtransport. Och i Lund finns också ett neonatalt transportteam med marktransporter som täcker Skåne och omgivningarna. Så att, och de telefonnummer till det finns också via neonatalföreningens hemsida. Och där kan man ju ringa om man är på ett sjukhus. Det kanske inte blir en uppgift, men om det kommer att födas ett prematurfött barn och mamman inte går att flytta, så kan vi komma ut och vara med när barnet föds. Jag tror att det är bra att det finns sådana här utbyggda transportteam. Det om det, så sammanfattningsvis, håll koll på det här återupplivningsschemat. De flesta asfyktiska barn går bra att ventilera på mask. Intubera om det behövs. Skilj på det akut utblödda hypovolemiska barnet och det kroniska anemiska barnet. En del av min presentation är hämtad från en hemsida som heter neohlrutbildning.se. Den finns antingen om man söker direkt på den hemsidan eller om man går via Svenska Neonatalföreningens hemsida. Och det är en jättebra hemsida just för att läsa på olika delar i akut omhändertagande av ett sjukt nyfött barn.